Good. När jag rullar upp skräddarsyd, de kallade dig och gubbestånd. När jag åker hem ska det vara bakifrån. Sitt platsen dömer, jag är ingen kvar kvar. Jag må vara ung och dum, men inte den som är den som drömt. Men du väljer ändå att kalla mig man. Shut the f*** up och sätt dig längst fram i taxi. Jag är ingen riddare på vitest. Vill du ha biceps kan du åka hem, ha det skitfett. Här är handen som en sista kö, med en överkropp som Mr. Burns. Inte inte någon grekisk diskuskastare. Så vad var det du missuppfattade? Du betalar taxin, tack, den drar jag av. Hur det du får ha det bra, okej okay. Jag är ingen alfa, han är honey. Du får sitta längst fram i taxi. Det är inte lätt att vara manlig. Du får sitta längst fram i taxi. Baby, du kuffar jag. Du var underbar. Men jag tror det vore bäst om du rullar av. Baby, du kuffar jag. Du var underbar. Men jag tror det vore bäst om du rullar av. Bara 1,77 och sanningen är, jag tjänar mer pengar på ICA än min rap karriär. Jag bänkar bara 70 kilo. Sanningen är, jag är 2 sekunder från att vara en 1 minute man. Vill du inte lägga dina 100, kan du hoppa av här och smörja för den dörrvakt. Du blir stor och du vet om det, män och män är dumma. För de vill ju bara kippa, vem sa att det var lätt att vara man. Lyft upp ringen och sträck upp en hand. Det finns många fler där ute som känner som jag. Så när du hör det här ljudet är det dags att vända blad. Jag är ingen alfa, han är honey. Du får sitta längst fram i taxi. Det är inte lätt att vara manlig. Du får sitta längst fram. Jag kommer att se ner på dig. Sen när du ligger under stummen stunden efter det gått i plågsamt. Då kan du rulla av långsamt och göra det bekvämt, för det här är ingen porrfilm. Ta mina byxor, du behöver inga porrfilm eller string, för det slösar vår dyra tid. Det här är nålen i min synafin. Ta det lugnt du gumman, jag vill vara med dig. Jag vill se dig som Gud skapar dig. Du måste tro på dig själv idag, för jag tänker inte dyka upp i dörren med en ros mellan tänderna. Jag är ingen koskille, måste vi låtsas det. Oskar är ingen riktig karl. Besviken, visst vi kan åka hem, men jag sitter bak. Ja, jag sitter bak. Alfa, han är honey. Du får sitta längst fram i taxi. Det är inte lätt att vara manlig. Du får sitta längst fram i taxi. Baby, du kuffar jag. Du var underbar. Men jag tror det vore bäst om du rullar av. Baby, du kuffar jag. Du var underbar. Men jag tror det vore bäst om du rullar av. Jävla kvarter, vart är vi? Chinatown, vadå, vad är det som är speciellt med det här?